Som jag inte har gjort något. Gay. Ja, vänta, ja, fem. Får jag köpa mot min RPG lite fort? Så vi kan kriga RPG fight. Får jag... Jag vill komma upp och ta min helikopter, Liam. Jag kan ta din helikopter om du vill. För jag har också riddarhuset. Följt med... Jag hämtar din helikopter, Mika, lite fort. Nej, ge fan i min helikopter. Okej! Okay. Det som startar så att jag kan vara assistent först i någon, den vinner. Vinner dig, kul. Kan du sluta? Annars ringer jag dig mer än 500 gånger. Alltså jag låg och sov när du ringde mig tidigare. Ja, exakt. Du får sluta. Ska jag? Ja, sluta spräng mig. Då kan jag ringa den klockan 2 på natten. Ja, men då är jag ändå vaken. Får du verkligen vara vaken så länge? Ja, såklart. Jag får vara fan vaken hur länge som helst. Jag vet inte. Jag kommer köra tills klockan typ 50. Jag vet inte om det finns det. Jag tror att det finns det inte. Jag vill ha... Ja, 100 måste... Liam. Du kan väl starta nu? Nu? Starta då? Varför har du inte åkt och hämta då? Men kan jag få också göra lite mission? Jag vill också ha lite pengar. Det är sen man får pengar. Man får in. Ja, hur många uppdrag har vi gjort och jag har inte fått några pengar? 10 kanske, eller? Mikael, kom, jag ska visa mitt nya vapen. Rikemans folk, ja. Ja. Kan du fara upp lite? Spräng! Need an auto homing! I'm an auto homing! I am new, bro! Spräng mig! Spräng mig! Kan du spränga mig, tack? Ja. Alltså, hur kan det inte vara målsökande? Jag har ingen målsökande! Tacka, nu har jag till polisen efter mig. Tacka fan för lite. Thank you, bro. Tänk inte ens säga. Nu ska jag bara ringa. Måns pu... Murs... Vänta, vad heter bilen? Heter... Nej. Vem vill köra sista heisten med mig? Du, här var det folk som var jätteförbannad. Usch. Men jag kan hjälpa er. Och så får jag börja på en jävla... Ni är där borta. Ska ni till Äta. Någon jävla båt eller? Aj. Vad ska ni göra? Jag har det. Nu måste vi bara döda idioterna runt om. Just det, jag kan hjälpa er, hörni. Ska vi förtjäna Spelisco? Alltså. Vad svårt det var att skjuta när man åker. Jag måste ha lådor. Även om den här bilen gått 500 bast. Förbi vapnet. Ska jag också hjälpa, eller? Nu.
Åke, jag ska ta en båt med min båt. Jo, jag ser en röd jävla låda. Ja, det... Kan du döda den där jävla helikoptern? Alltså, du får åka in till land och hjälpa mig komma åt min, vad heter det, helikopter så att det går lättare. Okej. Okay. Nej, jag pratar med Liam. Båt i den båt. Jag är i den båt. Ja, jag är rätt. Är det kanske segelbåt eller? Men Liam, kom ner och hämta mig här. Och så får du skjutsa upp mig på taket så jag kan komma åt min jävla helikopter. Nej, men jag ska ju upp på bryggan. Vad annars? Jag kommer hämta en jävla båt som har lyckts. Ja, men jag spränger han. Vart är han? Kul. Jag tror jag ska ta homing. Kan du få honom att vara lite stilla, tror du? Ja, jag kan ju inte döda när han har den där jävla farten uppe. Kan du komma hit? Vem sa du till? Liam. Ja, men säg... Igen. Säg dem snabbt. Måste jag åka så där jäkla långt? Och det ska du inte göra. Okej. Okay. Ja, eller så skjutsar du mig. Nähä. Ja, men ta båt och parkera där nere. Du har ju båten där ute. Men jag har ju för... Alltså det här borde ju gå på tid i och med att vi misslyckades med förra. Hur ställer man Pegasus-saker? Går det ens? Man säger hur man säljer Pegasus-saker. Nej, man kan inte sälja Pegasus-saker. Och då hade jag gjort det för länge sedan, för jag har massa onödiga köpt där. Ja, jag med. Jag kunde så. Hallå, helikopter! Ja, det är ju den jag flyger runt med. Nej. Ja. Och så... Det är mer värt. Kan någon bara ge mig lite pengar? Säg, jag har ju monster truck som jag inte vet varför och båtar som jag inte vet. Varför jag äger. Och de just jävla Pegasus. Jag åker för att hämta den sista nu, ja. Har du inte fått tag på den här? Kan jag ta den om du vill? Ja, men vad bra, då kan vi, vad heter det, åka på samma skit, vad heter det. Vi kan ju åka i samma helikopter på väg tillbaks, för då tar jag bara helikoptern ut. Jag tror att jag ska ringa en sån där helikopter om jag har råd. Den är jag ser dig, Liam.
Va? Dör man? Där måste... Ja, jag hoppar ur. Vad heter den där ramne som har... Men det var ingen högt jag hoppar ifrån. Kan man ta den när man sitter på båten? Ja, vad heter den där helikopter som vi har? Nej, men vad heter de? Var ska du, Liam? Ska... Men helikoptern din då? Ja. Jag ska hitta den här. Ja, du ser där. Du var inte på väg till rätt ställe. Mm, där kom du och nästan körde över huvudet med. Jag heter Attack Copper Bossard. Och Bossard heter det. Ska du eller jag flyga? Varför då? Men nej. Över natten då, eller? 8. Klockan är 6. Oj, vad bra. 2 timmar. Ja. Oj, det är jag. Där ska jag ringa. Använd inte mig. Då ska jag ringa en helikopter. Vart fan är du på väg? Du flyger ju skevare än någonsin. Ja, jag känner. Vad fan är helikoptern? Men du ska inte höger, hallå. Oh! Du är inte duktig på att flyga. Kan du landa eller är det? Ja, men vad fan. Men gjorde du inte det igår? Vart är ni då? Jag ska till warehouse, mitt warehouse. Men gör det då, du har ju rå. Ja, där. Go! Det gör vi ju lätt. Golf? Ja. Jag vill köra heist. Jag som spränger mig först för 5 miljoner dollar. Inte. Elias, de vi gör klarar kanske inte alla. För de är jättesvår. Heist. Det där gick ju bra. Heist. Nej, det hände ju inget kul.